Hej allihopa och välkomna tillbaka till Mål och Back. Idag är det 30-30 jag och i dagens video gick vi bara in faktiskt på den här för att vi skulle ha någonting att göra. Och vi tyckte det var faktiskt väldigt roligt. Vi hade väldigt kul och ja, hoppas du tycker om eller kommer gilla videon. Och glöm inte att tumma upp, prenumerera och dela. Och ja, det var nog allt jag har att säga, så då drar vi in i videon. Och förresten, det sista jag ville säga är att en av mina kompisar hörs inte i videon. Han har förmodligen inte satt på så man kan höra honom i videos, så ja, ni får ändå, jag hoppas ni kommer gilla videon ändå. Så yes. Okej. Nej, det är inte han då. Där, oj jävlar, RPG. Nu fan, nu du. Nu fan. Nu. Här boy. Jävlar. Jag måste lappa nu ser jag. Va? Bra sen. Det är rocket launcher liksom. Ja. Men vad fan ska du blocka på skit? Jaha. Sen är det en för rocket man. Eller om uppe eller... Jävlar! Jag har tid nu nu. Jag har inte kunnat. Men vafan! Nej, till mig. Åh, nu jävla år! Eller vad det heter, alltså verkligen. Just det, det är mitt. Nu fan, där. Nu fan. Timmy, nu har vi båda. Va? Va? Nu fick jag inte det där med att sköt först. Fuck, fuck. Men jag skulle ju ta och sacka, vad fan. Jag har aldrig fått annat för att skit. Du har revolven. Jag vet. Du måste typ skjuta tre skott. Men... jag märker det. Det är med. Fan, jag missar. Nu missar du. Vad fan, nu ska du kvar. Så du Nej. Timmy! Timmy! Åh, jävla Timmy! Vi fick varandra. Lite.